Micke Brinkenstierna. Jajamensan. Välkommen hit. Tusen tack. Ett jävla liv, en snaskig bok med information. Skvaller om kändisar kan man säga. Ja, verkligen kan man säga. Skvaller, det är en beskrivning av mig, mitt liv och vad jag har upplevt. Och både vått och torrt så att säga, både positivt och negativt. Det fanns inga, du hade inga moraliska liksom. Nej, det hade jag inte och därför blev jag också hårt redigerad. Jag gjorde 4 olika versioner har gjort av boken. Satt du hemma och så författade du allt det här och sen... Eller var det ett beställningsjobb? Det skrev en hel del när jag satt inne. Jag satt inne i Halmstad 4 månader då, så jag hade fått ett kontrakt på en bok för 5 år sedan första gången. Det hoppade jag av och sen så tog jag nya tag för 2 år sedan gjorde jag. Och då när du presenterade det för förlaget så sa de att det här är ganska kontroversiella. Ja, juristerna gick igenom och sa att du får skriva om det här. Och då hade jag journalister som hjälpte mig till slut. Men det står också att du, det här är berättelsen om Micke Brinkenstierna, en människa med avsaknad av gränser såväl som empati. Håller du med om det? Ja, alltså mitt arbete är avsaknad av gränser och empati. Ska man ta sig fram i nöjesbranschen så måste man gå all in eller så kan man skita i det. Men det låter ju hemskt, en hemsk beskrivning. Ja, men jag är väl 2 olika personer då. Ja. Jag är väl schizofren i det här fallet. Privat kanske du har mer empati då för din familj? Jag är ju världens mest hemma. Det är jag som lagar mat och det är jag som städar. Det är jag som oftast tar hand om barn också. Ja. Och min fru jobbar. Har du alltid haft den här boken i bakhuvudet sen du började? Nej, faktiskt inte. Men jag samlar på mig så mycket, mycket material. Alla har sett till mig att skriva en bok. Du måste skriva en bok om det du har upplevt. Har du haft boken i alltså, fotografier och sånt? Har du det i något bankfack någonstans? Nej, jag har det i 2 stycken pappkartonger. Och tusentals foto och grejer och DVD och så allt möjligt. Tänk om det börjar brinna. Ja, hela kändisvärlden ligger i de där boxarna. Faktiskt, jag har jobbat med över 600 olika kända personer. Varför tror du att skvaller är så viktigt? Skvaller är fantastisk underhållning. Jag menar, du får ju veta vad alla gör egentligen samma sak. Jag menar, om du bor på landet och är ute och super så gör ju även Carola. Hon är också ute och super. Så enkelt funkar det. Fast hon gör på ett annat vis. Fast hon vill inte erkänna det. Utan hon säger gudfader istället för det. Men hon är ju likadant som alla andra. Kändiskapet är en sjukdom har du sagt. Hur sjuk är du idag? Jag har kommit ifrån det, men jag var väldigt sjuk efter 93-94 när jag gjorde Ronny Ragge med Zetterman Granberg. Hade väldigt mycket uppmärksamhet via Växjö TV när vi gjorde ungdomstv där. Så blev jag väldigt förstörd under 90-talet kan jag säga. Och jag hade svårt för att komma ifrån det här. Jag ville se mig själv i tidningen varje dag och gjorde jag inte det så trodde jag att jag var död. Har du någon gång använt dina, liksom, din skvallersamling som utpressning för att kunna... Nej, aldrig. Jag har använt utpressning mot Andreas Kleerup på detta fallet. Han ringde hem och hotade mig och min familj och sa att jag skulle dö. Därför att jag hängde ut honom på en blogg. Han och Carolina Gynning blev tagna på Spybar. Då skrev jag i min blogg att det här var Spybars egna knarkungar, Kleerup och Gynning, som blev tagna den här kvällen. Och han ringde mig 20:12 på kvällen ungefär och sa att du ska dö, sa han. Förlåt? Du ska dö! Vem är det, sa jag. Det är Andreas Kleerup. Du ska dö för det du har skrivit om mig. Du ringer en gång till och säger det så jag lovar jag en sak att jag ska måla hela Sverige med en löpsedel på det, sa jag. Och du kommer exakt när du inte vet om att det ska komma. Så ringer han en timme senare. Du ska dö, fattar du det, sa han. Jag ska skicka folk på dig. Bra, sa jag. Nu har vi gjort en deal, du och jag, sa jag. Glöm inte att det kommer för mig den dag det händer. Sen gick det ett par år, som är programmets galan. Såg att han var påtänd, han var hög som fan. Det hade min chans, jag klippte honom. Jag ringde en av mina bästa kompisar som faktiskt jobbar på Knarksbarn. Och så blev det, nu har Andreas Kleerup varit ute och sniffat i skafferiet igen, sa jag. Så de klippte honom och han var på varenda löpsel dagen efter. Inte för sina gamla, för knarket. Och det gjorde jag därför att han jävlar som mig. Jag skulle dö, han hotade mig och min familj. Och det gör man inte. Pissar man på mig som man pissar snut. Det är en del som har tagits bort av dina jurister i boken. Men finns det någonting som du inte tog med från början? Som du själv kände att nu, det här till och med det här tycker jag är liksom för mycket? Ja, alltså jag har ju tagit med... jag har ju inte skrivit om mina relationer till exempel Hells Angels då, MC-relaterade. Jag har inte skrivit om pengar, har jag inte skrivit om. Så de har inte hanterats. Jag har inte skrivit om andras kriminella bakgrund. Jag har inte gjort. Det är lite sådana grejer som... Jag har inte skrivit om sex. Har inte gjort. Inte på det viset som Camilla Henemark kanske har gjort nu med kungen och alla möjliga. Va? Utan jag lämnar det bort. Va? Pengar, sex och kriminella saker, det lämnar jag bort. Och inte om barn. Inte om barn. Det är jätteviktigt. Ingenting om andras familj och barn och sådär. Aldrig. Du har haft ett fullproppat liv. Är det någonting du känner att du ännu inte har gjort? Jag har gjort allt man kan göra i nöjesbranschen. Och jag är oerhört glad för det.
Jag har kommit ut på andra sidan. Jag är som en berg, jag kommer ut genom dörren. Nej, men jag är glad för att jag har gjort allting. Och det finns ingenting som förvånar mig längre. Det finns ingenting som hotar mig längre. Utan det är som det är. Och sen om folk vill jobba med eller inte, det får de avgöra själva. Vill de inte, så har jag respekt för det. Men du står inte helt utan jobb nu? Nej, jag har ju en enorm diskjockeykarriär som har tagit fart igen. Tack vare mycket allt jag har gjort och boken och allting. Så jag spelar väldigt mycket skivor som diskjockey. Jag jobbar även som manager. Så tradar jag mycket på dagar. Så att jag säljer mycket artister från andra bolag istället. Istället för att kanske ha den här nära kontakten som manager. För den vill jag ta bort ett tag nu. Jag vill inte ha någon management när jag gjorde en egen bok om folk. Det vill jag inte ha. Jag tyckte det var ganska orättvist mot de människorna i så fall. Om du och din sambo nu gifter er, du ja. Förstår att du har friat. Ja, ja, så jag måste säga det, det finns nog ingen annan ring. In eternity står det. In eternity står det. I evighet. När ni gifter er, ja. Kommer du att bjuda in de kändisar du har hängt ut i boken på bröllopet? Självklart. Carola, Björn Borg, allihopa är välkomna. Kommer de att komma, tror du? Nej, det tror jag inte. Det blir jävligt kul fest. Det ska det bli. Tack för att du kom. Underbart. Underbart, tack.